Tíu Guds bud. Du ska inte ha några andra gudar lag med mig. Du ska inte lättfärdigt bruk Herrens, din Guds namn. För Herren ska inte lätt han gå fri som så gör. Kom ihåg sabbatsdagen så du håller han helig. Heder far din och mor di, så du må länge leva i landet som Herren din Gud vill ge dig. Du ska inte ta liv av någon. Du ska inte ha något med hor att göra. Du ska inte ta av någon det han har. Du ska inte vittna falskt mot din nästa. Du ska inte önska att du har din nästas gård. Du ska inte önska att du har din nästas hustru. Inte att du har annans dräng eller annans piga heller. Inte att du har annans oxe eller annans åsna heller. Inte att du hade nå ana som hör din nästa till.